Nu har man kastat mjukhandskarna åt helvete och satt på sig de hårda hårdhandskarna mot våra riksdagsledamöter. Från och med nästa år ska riksdagsledamöter som inte deltar i riksdagsarbetet kunna få arvodet indraget. Va? Men vänta nu här. Betyder det att de som det är nu får betalt oavsett om de går dit eller inte? Jag är rädd för det. Men nu blir det alltså andra bullar. Närvaroreglerna i riksdagen ska skärpas och då antar jag att det nya kravet är 0% frånvaro. Om en riksdagspolitiker är borta från riksdagsarbetet minst 60% under en längre period så ska hela arvodet på cirka 70 000 kronor i månaden kunna krävas tillbaka. 60% frånvaro? Med de nya reglerna kommer det alltså fortfarande vara okej att vara borta upp till 59,99999% av tiden och ändå casha in 70 lax i månaden. Alltså, de här reglerna är alltså precis så hårda regler på närvaro som det blir när man hittar på hårda regler till sig själv. Ja, men det är ett jobb ju att sitta i riksdagen. Då måste man baska mig dyka upp varannan dag. Jag tycker vi klubbar dig. De är nöjda. De är nöjda. Det är klart att det är viktigt att politiker har samma regelverk som man har om man är på arbetsmarknaden. Jo, men det är ju bara det, Anneli Karlsson, att med den väldigt fräsiga frillan, att så funkar inte arbetsmarknaden. Det finns ingen annan arbetsplats där det är okej att bara dyka upp varannan dag och ändå hämta ut full lön. Om inte man har en enäggstvilling som man kan skicka varannan dag såklart. Men inte ens folk som går keramisk linje på folkhögskola har lika slappa krav som en riksdagsman. De får sitt studiebidrag indraget av bara 4 timmar skolk. Och 4 timmar, ja, i riksdagen verkar det ju vara en vanlig rökpaus. Vissa är här jämt medan andra lyser med sin frånvaro. Vänta, vänta, stopp, stopp. Bryt det klippet. Vad fan har de på med? Har ni sett detta förut? Att de sitter så här? Varför sitter de så här? Har de löss? Jag har löss. Hallå? Nej. Eller är det mina skämt som går över huvudet på dem? Är det miljöpartister som tillverkar statisk elektricitet i basindustrin? Nej. Det där är gruppledarna som berättar för resten av sitt parti hur de ska rösta. Tumme upp betyder ja, tumme upp betyder, tumme ner betyder nej. Och det här då, klappen på huvudet, betyder av någon sjuk anledning lägg ner din röst. Men skit i det nu, för det var inte det som jag egentligen ville visa. Spela upp klippet igen. Vissa är här jämt medan andra lyser med sin frånvaro. TV4-nyheternas granskning visar att 14% av ledamöterna missade minst var femte votering förra riksdagsåret. Vad tror du att det här betyder för väljarnas förtroende? Ja, det är ju inget positivt, för att uttrycka sig milt. Positivt? Nej, det är verkligen inget positivt. För det är ett viktigt uppdrag de har. De ska ju stifta lagar och bestämma om pengar, hålla koll på regeringen. Men det är ju bara det att det är väldigt olika hur mycket folk gör i riksdagen. Man kan säga att det är upp till den enskilde riksdagsledamoten hur engagerad man vill vara. Här har vi till exempel en flitig jävel, Sten Bergheden, moderat. Förra året så skrev han 160 motioner, fler än någon annan. Bra jobbat, Sten. Det blir det här tecknet. Och i andra änden av skalan så har vi ett helt annat gäng. De som har tagit så kallad timeout. Riksdagsledamoten Emma Karlsson Lövdal efter en uppmärksammad lägenhetsaffär har tagit timeout ifrån riksdagen så får hon ändå ut sitt riksdagsarvode. De är inte på plats i riksdagen överhuvudtaget men ändå får de ut full ersättning det här timeout-gänget. Nej, jag tänker inte på mig själv och Martin Timell här. Även om det passar bra för programmet, eftersom det programmet har lagt ner, eftersom Martin Timell har tagit på grund av, ni vet, och det tycker ju alla är. Men släpp Timell. Vi pratar om riksdagsledamöter som har tagit timeout och det finns många. Emma Karlsson Lövdal, som ni hörde om nyss, till exempel, hon har ju fifflat med lägenheter. Stefan Nilsson, som anklagades för att ha sextrakasserat i 10 år. Anders Forsberg, som åtalades för grov förskingring. Kent Ekrot, som har dampat loss på krogen. Det är såna här personer som är det här timeout-gänget. Inte det timeout-gänget som riksdagen vill komma åt med de här nya reglerna. Alltså folk som har misskött sig eller hamnat i blåsväder för att ha fifflat med skatt eller tagit någon kollega på brösten. De vill inte ha dem. Människorna i riksdagen. Det är bara det att riksdagsledamöter går inte att sparka. Så om de vill ha sina pengar så måste de från och med årsskiftet börja dyka upp på jobbet. Alltså är det som man har klubbat igenom är ett närvarokrav
för alla tafsare och fifflare.